Hej och välkommen till webbsändning med Gemensam Framtid som vi gör direkt ifrån Ekumeniska centret i Alvik. Du ser oss här på tisdagar klockan 14. Det går bra att titta nu direkt och att se inslaget i efterhand. Det ligger på Gemensam Framtids webbplats och på YouTube. Jag heter Susanna Järlund och jag jobbar med kommunikation för Gemensam Framtid och för Svenska Baptistsamfundet. I dagens program så har vi med oss Per Westblom som är pastor och koordinator för temagrupp i Gemensam framtid som handlar om församling. Och vi ska prata om påsken idag. Du som tittar kan skicka in frågor direkt till programmet och det kan du antingen göra på e-postadressen live@gemensamframtid.se eller om du tittar direkt kan du klicka på chattknappen i sändningsfönstret och ställa din fråga. Vi svarar på frågor direkt i programmet eller i efterhand om vi inte hinner ta upp dem under programtiden. Så idag har vi alltså med oss dig Per Westblom och vi ska prata om påsken. Vi befinner oss just nu i det som kallas för stilla veckan som avslutas med en påskhelg. Och jag skulle helt enkelt vilja be dig med några korta ord sammanfatta varför firar vi påsk? Alltså själva påsken firar vi ju till minne av Jesu uppståndelse. Och inte bara till minne av skulle jag säga, utan fira uppståndelsen och livet och ljuset. Vilket ju också hör väldigt väl samman med den årstid under vilken vi firar påsk. När ljuset och livet börjar komma tillbaka i naturen. Men det är Jesu uppståndelse som står i fokus. De flesta skulle nog koppla ihop det med långfredagen och det som händer i stilla veckan. Men egentligen så är påsken uppståndelsen, medan långfredagen är, vad ska man kalla det, en förutsättning för påsken. Ja, jag förstår på det du säger att uppståndelsen är det man ska säga är den viktigaste händelsen av det som skedde i Jerusalem. Men skulle man kunna säga att den kristna tron helt bygger på uppståndelsen? Om den inte hade inträffat, skulle det vara möjligt att vara kristen ändå? Jag skulle nog säga att den kristna tron bygger på uppståndelsen. Det är ganska vanligt att man hänvisar till Paulus ord i första Korintierbrevet 15 om att om Kristus inte har uppstått från de döda, då är er tro tom och meningslös och vi är de mest ömkansvärda av människor. Och jag tror att det är riktigt. Sen så finns det delade meningar om hur man ska förstå uppståndelsen. Vad består de i då? Ja, om man tar de ytterligheterna så är det väl kanske då att Jesus återuppstod i precis samma form som han dog i med den kropp som han hade. Den andra ytterligheten är väl mer att Jesus på något sätt har uppstått i lärjungarnas hjärtan som en övertygelse om att han lever vidare genom oss. Och sen så finns det nog flera tankar allt däremellan. Men vilken av de två uppfattningarna är den vanligaste? Den vanligaste är nog att Jesus uppstod på ett sätt som var synligt för människor. Att han faktiskt mötte lärjungarna precis som de. Som de lärde känna honom igenom när han vandrade omkring med dem i Jerusalem. Så det finns både så att säga en tydlig kontinuitet men samtidigt någonting som är annorlunda. De känner inte omedelbart igen honom till exempel utifrån de berättelser som vi mött. Men det här med just döden och uppståndelsen, var det verkligen nödvändigt? Kunde inte Gud ha löst situationen på ett annat sätt? Det där är en jättesvår fråga och jag brukar tänka så här spontant. För Gud är allting möjligt. Så att, jo, det skulle han säkert kunna. Men han valde att göra det på detta sätt. Delvis utifrån de historiska förutsättningar som fanns. Och hur Gud hade så att säga använt Israels folk. Och där skapat en förståelse för hur Gud relaterar till människor. Och det är ju det som går igen i tankarna omkring Jesu död. Uppståndelse på lite olika sätt i Nya Testamentet. Sen så kan man ju konstatera att det här från död till liv är inget helt ovanligt tema i religion överhuvudtaget. Och det är de två viktigaste aspekterna av livet.
ja, själva livet naturligtvis, men också döden. Så att det fångar ju upp existensen på ett väldigt starkt sätt. Så att kanske hade det gått att göra på något annat sätt, eller alldeles säkert, men nu gjorde Gud på det här sättet. Hur kommer du själv att fira påsk? Jag kommer fira påsken, och nu säger jag lite emot mig själv, men jag tänker ju ihop det med det som då är långfredagen och skärtorsdagen. På skärtorsdagen så kommer jag att fira en så kallad Getsemaneafton i min egen kyrka, vilket jag tycker är en väldigt viktig högtid. Då firar vi nattvard under ganska enkla former, delar böner och tankar vid bordet. Och lever oss in i just Getsemane-berättelsen, som jag tror det är en risk att vi kristna fuskar bort. För där finns kampen i Jesu liv, alltså där han faktiskt ger uttryck för att jag vill inte detta. Och är det du menar att vi inte pratar om sånt där? Ja, det finns en risk att vi hoppar rakt in i uppståndelsen utan att passerar de här svåra stationerna av lidande, där vi också kan identifiera oss med Jesus, och där en stor del av världen kan identifiera sig med Jesus, för de har varit utsatta för precis samma saker. Mm. Så där kommer jag fira, långfredagen kommer jag fira med en långfredagsgudstjänst med betoning på klagan, på lidande. Och sen kommer jag predika på påskdagen i min egen församling om ljuset, uppståndelsen, hoppet och glädjen. Det ser jag fram emot. Det är ganska tvära kast under den helgen helt enkelt. Ja, det är det. Är det något särskilt minne av påsken som du har, som har betytt något i ditt kristna liv? Nej, inte som jag kommer på så här omedelbart. Men en sak som jag tycker mycket om och som vi började med när jag var pastor i Bromma baptistförsamling, det var att göra en dopförnyelse på påskdagen, där vi tog vatten från dopgraven och alla som ville fick gå fram, och så tecknade vi ett kors med dopvattnet i pannan och sa: du är döpt in i Jesus Kristus, lev i honom, gå i frid, eller något sådant. Och det där upplever jag som en viktig handling, just för att leva i sitt dop, som för mig hänger ihop väldigt mycket med Jesu död och uppståndelse. Ja, vi ska börja runda av programmet, men jag tänkte ändå stämma av några påsktraditioner här med dig. För att runt påsken så finns det ju en rad saker som man kan fundera över: är det en kristen tradition eller inte? Så nu kommer det här några snabba, kristet eller inte. Påskkycklingar? Inte omedelbart kristet, nej. Påskägg? Påskägg, ja, på ett allmänt sätt, för det vittnar om livet. Ja. Lammstek? Lammstek har ju en koppling till den judiska påsktraditionen, som ju är helt grundläggande för en kristna, så ja. Påskkärringar? Nej. Påskvandring? Påskvandring, absolut. Det är en mycket positiv händelse som äger rum i många kyrkor. Jag antar att du menar de som man gör för elever. Ja, till exempel. Just det. Ja, sen kommer inte jag på några fler traditioner som man kan fundera över. Men det är helt klart att bra att fundera över varför man firar påsk. Och med det så ska vi ta avrunda dagens program. Och har bett Per här att leda oss i en bön. Ja. Vi ber. Vi tackar dig, gode Gud, för livet som vaknar upp runt omkring oss i naturen, även om kylan har tagit ett tillfälligt grepp just i de här dagarna. Och vi ber att det ska hjälpa oss påminna om hur du, Gud, står på livets sida i allting som sker. Att det var genom din kraft som Jesus Kristus uppväcktes från de döda. För att döden inte kunde behålla honom, helt enkelt. Vi ber att denna berättelse får fylla oss med nytt liv och ny kraft varje dag. Tack för de löften som är förknippade med livet i Jesus Kristus, vår uppståndne Herre. Amen. Vi är tillbaka igen nästa vecka, tisdagen den 10 april, och då ska vi prata om gemensam framtidsarbete med uppdraget i sändningen. Så ni är välkomna att vara med oss då igen. Tack för idag.